att när jag gick på muggen. Det tog en halvtimme innan jag kunde hitta tillbaka till sovrummet igen. Vänd dig inte om, men det är någon som står och kikar där uppe i huset. Men där, titta vad gulligt. Honom vill jag prata med. Som har hänt. Nej. Jag berättar en annan dag. Det var ett billigt trick, hörde du. Vilket då? Att du sjunger vår sång istället för att be om ursäkt. Tyckte du inte om den då? Du vet mycket väl vilka strängar du ska spela på för att få mig att gråta. Ja. Det var den sommaren det. Det var den bästa sommaren som jag har haft sen jag var pojk.